Skytten befann sig här ett par meter bakom busskuren där den 28-årige mannen stod och väntade ensam. Dagen efter är invånarna kring Eriksfältsgatan skakade. Jag blev så jätterädd. Jätterädd att Malmö nu, det känns liksom det är otrygghetsstad. Man tänker alltid så här att det är någon annanstans, det är inte här där jag bor. Liksom. Så att, nu blir jag jätte... Och vad känner du då? Rädsla. Man blir rädd liksom. Det är 20 meter från mitt hus. Själv, eftersom jag är invandrare så jag känner mig att jag kanske... Jag kan hamna på fel plats på fel tid så att jag kan bli en av dem. Polisen famlar ännu så länge i mörkret efter motiv. Någon tycks i alla fall syssla med att beskjuta människor på ett sätt som är uppenbart likgiltigt för om de dör eller inte. För att man har skjutit dem på ett sådant sätt som de är allvarligt skadade. Hur många av de här offren har invandrarbakgrund? Ja, det är de flesta som vi kan se. Vi tittar på ett 15-tal motivlösa skjutningar i Malmö. Ja, av alla de så kallade motivlösa skjutningarna är det bara en där offret inte har invandrarbakgrund. Det var för ett år sedan när 20-åriga Tress sköts till döds. För en dryg vecka sedan sköts en 47-årig mörkhyad man ner på en busshållplats bara några kvarter från gårdagens brottsplats. Är huvudteorin att det här handlar om invandrarhat? Ja, alltså det är en av de absoluta teorierna vi har och som sagt var det ett svårt arbete. Den skjutne mannen opererades idag i Lund och hans skador bedöms inte längre vara livshotande. Kulan satt kvar i kroppen och har nu beslagtagits av polisen. Man har också säkrat en del spår, men något gripande är inte nära förestående. Nej, alltså det kan jag inte säga att vi skulle vara färdiga för något genombrott, utan vi jobbar brett och vi har gett oss den på att vi ska ta den här personen, så är det bara. Jag har ju barn och familj liksom, och jag kommer själv från jobbet sent på kvällarna liksom, vid 9-tiden. Liksom, ja, man är rädd.